Årets sista utställning på Galleri Bergman i Karlstad visar fotografier från Kap Verde av fotografen Tse Pereira. Tse Pereira föddes på Kap Verde 1964 och arbetar som fotograf med att visa sitt land, dess unika natur och människor. Kap Verde är en självständig ögrupp i Atlanten cirka 50 mil väster om Senegal på afrikanska fastlandet. Och utställningen anordnas av Svenska vänskapsföreningen Amigos de Cabo Verde. Och vernissagekvällens musik, ja, det stod bandet Comboio för. Kapverdianske fotografen Tse Pereira som ställer ut här ikväll, och vi hade ju gärna haft honom med oss här. En väldigt sympatisk person som jobbar med foton och precis nu också har gett ut en bok. Han är ju socialt engagerad, har själv varit, vad ska man ha haft, problem med droger tidigare. Ja, han har varit nere i drogträsket kan man säga, haft riktigt jobbigt. Och den här boken, den heter Boka Funda, och det betyder alltså nere i djupet, ja. Riktigt alltså. Han har varit nere i det här slukhålet. Men tagit sig upp och mycket via fotografier och är helt drogfri nu. Och åker runt på skolor och undervisar då om hur han tog sig ur det. Och nu jobbar han med ungdomar och hjälper dem att förstå vart de inte ska gå. Hur kommer det sig att den här utställningen kom hit då? Ja, det var via Kap Verde-föreningen. Det var en annan av personerna där som hade kontakt med honom och som kände till honom. För vi har, förutom att vi har en verksamhet som stödjer daghemsbarn i ett väldigt fattigt område i huvudstaden, så har vi också sådana kulturell aktivitet där vi stödjer projekt på Kap Verde. Det kan vara ungdomsklubbar, det kan vara kulturella aktiviteter och nu den här fotografen i år. Och en av våra kompisar i föreningen är själv från Kap Verde och jämnårig med sig. Han är väl i 40-årsåldern? 50, okej. Okay. Och han gick på gymnasiet tillsammans med henne, så de känner varandra därifrån. I Mindelo, och samma stad som vi jobbade i en gång i tiden. Ja. Och nu, fast vi inte känner sig, så har vi kontakt med honom på portugisiska då, via Messenger nästan varje dag nu. Och han är ju jättespänd och nyfiken och önskat oss all lycka till med den här utställningen. Så att när jag kommer hem ikväll kommer jag att skriva till honom och skicka lite bilder härifrån. Vad säger folk? Det är jättemycket folk. Vad säger de om bilderna? De gillar dem. De tycker de är fina. De tycker att de är djupa, många av dem. Och att de visar ett Kap Verde som de inte hade tänkt sig riktigt i turistböckerna. Det är en riktig succé alltså. Det är mycket folk och folk verkar gilla det jättemycket.
Den delen av utställningen som vi ser längst in där, de 12 bilderna, de har turnerat på andra ställen i landet. Men inför utställningen här i Karlstad så har vi blåst upp några av bilderna i stora format. Och det blev en helt annan känsla, verkligen. Och du spelar ju i bandet Comboio som har spelat lite kapverdiska låtar här. Ja, Comboio är ju ett supernördband på Kuba, kubansk musik. Men har vi kört in en liten repertoar med kapverdisk musik också. Man har mycket gemensamt med den kubanska. Båda har rötter i den iberiska, alltså den spanska eller portugisiska musiken, och den afrikanska. En sorts härlig sammansmältning av rytmer från Afrika och harmonier från Portugal. Och när jag lyssnar på det så är det ju precis som man bor på Kap Verde igen. Faktiskt, ni är jättebra. Ni spelar precis som de gör på Kap Verde. Ja, hur är det där? Hur kan du beskriva landet lite grann? Ja, det är svårt att beskriva för det är så olikt. Och de olika 9 bebodda öarna har olika kulturer. Alla har olika språk. Kreol, ett språk som baserar sig på portugisiska. Men ja, det är svårt alltså att beskriva. Alltså, jag tycker man kan säga att Kap Verde är inte helt som Afrika. Det ligger ju egentligen i Västafrika, eller 40 mil utanför kusten. Ungefär 100 mil söder om Kanarieöarna. Men det liknar mer ett västindiskt land egentligen. Det är väldigt välorganiserat för att vara ett fattigt land i Afrika. Och de gör det bästa av situationen hela tiden. Det är lugnt, fredligt, väldigt trevligt ställe att åka till. Mm. Inga farliga sjukdomar, inga farliga djur. Och det är en av de här tavlorna eller fotografierna här kommer att gå till välgörenhet också. Ja, han har ju det som sin målsättning, Se Pereira, att intäkterna från en tavla varje utställning ger han till välgörande ändamål. Yeah.